Förra året utsågs hon till Årets kvinnliga artist av Svenska Radion. I Finland. Och många såg henne i vintras när hon var på turné här i Sverige med Bo Kaspers Orkester. Mm. Och idag så är Frida Andersson aktuell med sin första platta på den dialekt som ligger henne allra varmast om hjärtat, nämligen finlandssvenskan. svenskan upp för att det låta. Kepnaden och skepnaden svag Du såg mitt liv genom mina andelsdrag Du läste min tanke Varmt min... välkommen Frida! Tack! Härlig musik! Ja, Gud vilken mysig musik! Hur var midsommarefton? Ja det var eh, ganska svalt, men härligt också. Första gången i Sverige Aha. på min del. Var var det någonstans? Eh, vid Vinterviken. Så där jag små grodan. Ja, det var, det var också det, första, det första gången. <laughs> var det första gången någon som små grodan? Ja, faktiskt. I Finland har vi också midsommar och firar det, men vi, vi hoppar liksom inte så mycket runt den där midsommarstången. Hur skiljer det sig annars då midsommar i Finland och Sverige? ja, det är ju sill och potatis och det här alla är på gott humör. Men ja, det är nog den där dansen tror jag. Mm -hmm. som Gillade Gillar du sig. det då? Ja, ja. Tusen. Bra! <laughs> Men det är du här idag för att du, som sa, du debuterar nu på finlandssvenska efter två engelska skivor. Ja. Hur kommer det sig att du gjorde den vändningen? Det var inte alls egentligen i eh, min plan att eh, börja skriva på mitt modersmål. Men eh, för ett år sedan så skrev jag första låten och sen fick jag väl lite rolig feedback på det. och Så, så blev det en hel skiva sen. Men hur känns det då att sjunga på finlandssvenska istället för på engelska? Ja, det blir mer rakt på, mer, mer naket. Kanske. Och sen förknippar ju många mig med Mumin. Men... Gör de det? Det är direkt ja. <laughs> man gör. den Ja. Men på vilket kanske. sätt menar att det är mer naket? Uh, ja, men det blir, jag blir lite hårdare mot mig själv när jag skriver texter. Kanske för att uh, Man kan färga språket så mycket mer på sitt modersmål. Och då, blir det, ja, då vill jag kunna liksom säga det på ett speciellt sätt. Mm. Jag bearbetar mina texter lite mer. Men du kommer från en oerhört musikalisk familj. Din pappa har legat på Svensktoppen. Ja, eh, <laughs> en låt på din nya platta var det din farfar som hade skrivit texten till. Ja, det är sant. Det är Malte Andersson hette han. Och, eh, ingen visste att han hade skrivit dikter. Min pappa som hittade i en skrivbordslåda. Lite tankar som min farfar hade skrivit till min farmor när hon låg på sjukhusbedden. Så tyckte jag att om jag en gång går tillbaka till rötterna och, och gör på finlandssvenska- svenska, så då då passar det bra som titelspår. Hur känns det för dig så... när du sjunger den sången då? Ja, jag var nog väldigt nervös faktiskt när jag sjöng in den. För att ja, man visste ju att det var ganska mycket allvar i texten. Och och så här, han menar verkligen det han skrev. Mm. Så... Och vad, vad betyder det för dig då, att få sjunga någonting sånt här som är så? nära för det är din egen familj. Ja, det betyder nog ja, det är stort för mig faktiskt, men hela skivan heter ju Håll mig hårt och det, det omfamnar lite alla låtar kanske. Mm. Men det här med finlandsvenskan, hur skiljer sig den tycker du från svenskan förutom då att man som man hör då? Förutom att det är låtändrande så att säga. Jag tänker inte så mycket på det. Jag har ju bott i Stockholm i fyra år och inte ändrat jättemycket på min dialekt. Men en del säger jag ju att jag pratar som ni, ni liksom använde ord på 1800-talet. Postiljon, till exempel. Du säger det? Vad säger då folk när det kommer? Vad säger ja, men det, det är många säger bara... Ursäkta? <laughs> Förstår de vad du menar? Ja, det gör de gör men eh, ibland får jag upprepa. Det är okay. <laughs> En låt som du ska sjunga lite senare, Drömlänges. Mm just ordet drömning. Ord. Ja, det var någon som trodde det var svenska faktiskt, men det hittar på. Vad betyder det? Ja, det, det betyder en sak för mig och hoppeligen hoppeligen, där har vi också förhoppningsvis. Hoppeligen ser vi på finskansvenska. Ja, det kan betyda precis som man vill. Man får känna En fristad, kanske. Vad fint, då ska vi känna det. Ja. Och sen så nu närmare så ska du spela Vilsen i Stockholm. Du har ju mm. bott här i några år men man undrar då, känner du fortfarande ja. Vilsen i Stockholm? Eh, alltså det är lättare att gå vilse här än i ekenes. Det förstår jag. Om vi säger så. Ja. <laughs> Men hoppeligen så ska du inte känna dig så vilsen här. Nej, hoppeligen inte. Vi ser jättemycket fram emot att få, få höra din musik. Du får gå och förbereda dig ja. tillsammans med ditt man som då med dig. Frida har ju också med sig Michaela Hansson, Roland Junell och Petter Nässe. Och det har så blivit dags för Vilsen i Stockholm som är en av låtarna på Frida Andersson Andersson. Anderssons, svårt ska jag säga. Ja, du blandar ihop finländska och svenska då, tror jag. Ja, det måste vara det. Här är i alla fall Frida Andersson här i